Say go through the darkest of days. Heaven's a heartbreak away. Never let you go. Hej på er, jag hoppas att ni mår superbra. I dagens video så kommer jag testa 5 stycken beauty hacks. Och jag har gjort en sån här video innan som ni jättegärna får kolla på. Jag kommer länka den här så kan ni klicka på den. Och om ni vill ha en del 2 på den här, om ni vill att jag testar ännu fler beauty hacks eller life hacks eller bara hacks, så tumma upp den här videon så vet jag det, så kan det komma en till sån här om ni vill. Men idag som sagt så kommer jag testa 5 beauty hacks. Det är lite smink hacks och lite hår hacks. Så nu tycker jag att vi testar ut de här hacksen och ser om de funkar, så vi kör. Det första hacket som jag ska testa är att skapa en platt contouring borste med hjälp av en fluffig puderborste och en bobbypin. Så det man gör då helt enkelt är att man tar bobbypinnen, hårnålen, och sätter längst ner här på borsten. Ska vi se om det går. Typ. De här är inte den bästa kvaliteten, de här hårnålarna kanske, men hallå. Den bara nej. Men åh, de bara viker sig. Jag älskar hur jag sa det som att det var skitlätt också. Och så bara tar du en bobbypin och så är de jättedåliga. Så! Nu har jag typ gjort en liten contouring pensel här. Det ska ju vara lättare än så här. Det är bara jag som har dåliga bobbypins. Så nu har jag alltså då en platt contouring pensel. Och den här ska vara mycket bättre för typ precision och ja, men lättare liksom få en snygg contour än om man bara använder en fluffig pensel. Så jag kommer ta lite bronzer här, eller lite contour. Och så testar vi. Det känns som att det här kommer bli alldeles för sträckigt, jag vet inte. Så nu har jag tagit lite produkt och sänkt ljusstyrkan så ni ska se bättre. Ja, alltså kanske blev en gnutta fläckigt. Men när man blandar ut det, alltså nu är det säkert för att det fäster i mina finnar här. Det brukar oftast hända mig. Det ser faktiskt helt okej ut. Oj, kolla på. De bara, nej. Okej, bortsett från att hårnålarna inte ville vara med, så tycker jag faktiskt att det funkar. Som sagt, jag tror att det fastnar lite som en fläck här på grund av mina finnar som jag har där. Men eftersom borsten är så himla fluffig i sig, för när man köper en sån här kompakt liksom kontorborste, så är de just väldigt kompakta och hårstråna sitter väldigt, väldigt tätt. Och då kan det lätt bli liksom bara som ett skarpt streck så här. Men just för att det är en puderborste som är fluffig i sig, så kändes det som det var mycket lättare att blanda ut det med. Så det funkar absolut. Om man inte känner att man vill lägga pengar på en sån här snedställd pensel, så är det bara att ta sin puderborste, sätta en bra hårnål på, så får man en snygg kontorpensel. Så jag skulle säga att det här funkar. Nästa hack som jag ska testa är att vi ska förvandla en tops till en blending brush. Vi ska helt enkelt, eller man gör så här att man tar tag i bomullen som är på topsen. Och så drar man den lite utåt. Så att den blir lite fluffig. Alltså lite ut från pinnen då menar jag. Så att den blir som en så här fluffig liten bomullsboll. Och så kan man använda den till att till att måla ögonskugga helt enkelt, säger de i alla fall. Så det ska vi testa nu. Så nu tar jag upp lite ögonskugga här. Nu kör vi. Men shit. Det funkar ju. Den suger upp lite produkt så man får ta några gånger fler än vad man behövde med en borste. Men alltså det funkar ju. Jag sänkte ljusstyrkan lite mer så att ni kan se. Men titta. Det är jättenaturligt och fint. Okej, det här är ett jättebra tips till folk som är nybörjare på ögonskugga. För att det kan lätt bli, om man har en väldigt pigmenterad ögonskugga, kan det lätt bli så att det blir bara ett streck. Och så vet man inte riktigt hur man ska blanda ut det. Det här är jättebra nybörjartips, verkligen. För det där ser ju jättebra ut. Okej, det här gjorde mig jätteglatt överraskad. Det funkar alltså att använda en tops när man drar ut den lite grann som en blending brush. Så för er nybörjare där ute, som jag har sagt 1000 gånger nu, så är det här ett jättebra tips ifall ni känner att ni vill starta igång lite med smink och ni inte känner för att lägga pengar direkt på penslar. Det här hacket funkar ju asbra, så det får också en tummen upp. Nu ska vi gå vidare till lite hårhacks. Och det första jag kommer testa är att kamma ner mina babyhår. Och för er som har sett min förra beauty hack video, ursäkta, så vet ni att jag testade i den att kamma ner mina babyhår med... Jag har gjort så beauty hack videos, kommer jag på nu. Så i min förra beauty hacks video så testade jag att kamma ner mina babyhår, för jag har väldigt mycket, med en tandborste, för det hade jag hört att det skulle funka väldigt bra. Det funkar inte alls, jag har jättemycket småhår och babyhår som inte... Det funkar inte helt enkelt. Så idag så tänkte jag ta nya tag och se om det funkar bättre med en kabukiborste, för det har de sagt att
Lite så här finare hårstrån på en pensel ska vara mycket lenare mot håret och inte liksom dra upp mer små hår. Så vi testar om det funkar. Jag har som sagt naturligt väldigt mycket babyhår, men då räknar jag inte med liksom de här små, utan jag tänker som sticker upp så här. Det här är liksom mitt babyhår. Så det har jag tänkt att försöka kamma ner. Och jag har en pensel här som är lika kompakt som en kabukiborste. Så jag kommer spraya lite hårspray på den och sen så ska jag testa att kamma ner det. Okej, då testar vi. Det blev typ värre. Alltså jag tror seriöst att jag har lite för långa babyhår. Eller långa hårstrån liksom för att det ska funka och kamma ner. För jag tycker typ att det ser värre ut nu. Men som ni ser, det här är liksom min vardag. När jag sätter upp en tofs så blir det ofta att det blåser runt så här liksom. Så att det är väldigt långt håret och ja, just det här hacket får en fail för mig. Och det näst sista hacket som jag ska testa är att göra ett eget torrschampo med hjälp av potatismjöl. Och sen för mig som har brunt hår då så har jag även blandat ner lite kakao. I torsdags så var jag med halva min klass och så hade vi ett sminkjobb på ett museum där vi hjälpte till helt enkelt att tillverka naturliga skönhetsprodukter. Så vi stod där och hjälpte folk att tillverka naturliga deos och naturliga skrubbar. Och sen så fanns det även på en liten broschyr där att man kunde göra eget torrschampo. Så jag tänkte jag skulle testa det idag. Jag har väldigt, väldigt fett hår. Det var därför jag hade tofs i början av videon. Så jag tänkte att jag skulle testa detta och se om det funkar. Jag har prövat batist innan och jag upplever inte att det hjälper på mitt hår. Jag tycker nästan att det blir lite värre för det tynger ner mitt hår väldigt mycket. Det känns liksom bara att det suger upp det för stunden och sen så lägger det sig ner så här. Så jag hoppas att det här funkar och sen så det som är så bra är att det är ju naturligt också. Så om det skulle funka så vet jag exakt vad som finns i. Så som jag nämnde så är det egentligen potatismjöl som man ska använda. Men för mig som har brunt hår för att det inte ska bli liksom vitt så har jag även blandat ner lite kakao. Så jag har gjort en liten blandning här och jag tror det bästa är om man häller i det i en tom kryddburk. Så att man bara kan liksom fördela det så här. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra det här utan att det blir jättestökigt i mitt rum, men okej, vi lyfter på en sektion här. Ah! Okej, jag gick in ganska skeptisk till det här hacket faktiskt. För att jag vet att torrschampo inte har funkat på mig innan. Men alltså, som det känns så tycker jag att det känns mycket, mycket fräschare faktiskt. För det känns mycket torrare i hårbotten. Och jag har väldigt fet hårbotten. Jag har problem med mjöl och så ibland. Så, alltså, till känsla så känns det mycket, mycket fräschare och ja, inte lika fett helt enkelt. När jag kollade lite närmare med spegeln, man ser ju lite grann att det ligger, alltså det ser lite ut som det är liksom brunt mjöl som ligger i håret. Men det är ju om man kollar väldigt, väldigt nära. Så om man bara skulle ta det liksom i underhåret och så här och inte ovanpå i hårbotten som jag gjorde nu. Så, alltså jag upplever ändå att man fick lite volym av det för att håret blev fräschare. Så jag vet som sagt inte hur det här skulle liksom uppföra sig under en hel dag. Så jag vet inte om det skulle funka långvarigt. Men som jag märker nu så kände jag verkligen att det blev mycket fräschare. Så jag skulle säga att det funkar. Och till det sista hacket vi ska testa. Så ni har säkert sett de här jättesnygga typ Tumblr-aktiga messy buns som finns på nätet. Jag kan aldrig lyckas få till en sån för att jag har väldigt, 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 väldigt tunt hår. Och då ska det då finnas ett hack som gör att man kan göra en sån snygg liksom volymbulle med bara en hårsnodd. Så det ska jag testa att göra idag. Så det jag kommer börja med att göra är att sätta upp håret i en hög tofs. Fast precis innan jag ska dra igenom den sista gången så gör jag det som en liten ögla här. Ni kommer förstå vad jag menar. Sådär, så det blir som en liten ögla. Och sen nästa steg som man ska göra är att man ska trä det här håret som hänger ner här. Ska man trä igenom öglan. Så runt ett halvt varv och sen igenom öglan. Så, och sen så ska den runt ett halvt varv igen och igenom. Så någonting, och sen så ska man bara kunna fälla framåt och liksom låsa ihop det här och sen fästa med en bobbypin. Det gick inte så bra.
Men varför funkar det inte för? Jag kommer länka till en YouTube-kanal med en tjej som gör väldigt mycket hackvideos där jag har fått mycket inspiration. Och hon har även en beauty hackvideo där hon visar just den här bullen. Så om ni har lust att testa det själva och kanske vill se från ett proffs hur man gör, så kolla på hennes video, den kommer finnas länkad i beskrivningen. Och det var allting för min video. Jag hoppas att ni fick lite tips kanske på hack som ni kan testa själva. Det var jättekul att testa ut. Det finns några här som jag absolut kommer att fortsätta använda. Och ni får hemskt gärna kommentera under den här videon lite hacks som ni vill att jag testar. Om ni har sett några särskilda som ni vill att jag testar ut i nästa sån här video. Och såklart om ni vill ha en till så tumma upp det här videoklippet. Sen som vanligt får ni absolut inte glömma att ta hand om varandra och pussa på dem ni tycker om. Så ses vi i nästa video.